The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till den stora ön. Stora. Jag kan säga R. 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 Jag kan rulla på dem ibland, men det är jättejobbigt i munnen. Vad har jag gjort sen förra avsnittet? Jag har byggt en liten fin, liten ram. Jag har boxat in det så det är jättefint. Jag tänkte att vi ska göra det i något avsnitt. Vi ska bygga hela basen. Och den där är ju inget undantag just nu i alla fall. Så det är ungefär den här stilen vi ska ha. Jag funderar på att köra lite Great Concrete. Concrete. Ungefär som vi sa från början att vi ska köra lite det här temat som vi har här. Men jag skulle vilja ha ett item som liksom kan liksom plutta ut saker så här random. Annars får jag liksom gå runt och plutta ner manuellt. Och jag vet inte fasen om jag pallar det. Men hörni, idag så är det ju den nyårsafton. Och i slutet av detta avsnittet så kommer det komma en liten surprise. En liten reveal. Liten sådär. Så kolla gärna hela avsnittet för att se det här. Och glöm inte för guds skull trycka en tumme. Ni kan redan trycka en tumme upp nu. Skulle vi kunna avsluta hela året med 300 tumme upp? Eller om varje person som tittar på detta trycker en tumme upp? Skulle vi avsluta hela 2018 med ett riktigt bra avsnitt? Så, idag så ska vi göra följande. Jag har ju gått igenom den här lite grann. Och det finns vissa som vi skulle kunna köra igenom relativt snabbt i alla fall. Den här ju kommer vi inte kunna köra igenom. Den där kräver ju gamla maskiner och de där kräver ju... Den här har vi redan på oss. Och den där kan vi nog plocka ut. Den kostar 29 000, 30 miljoner och 30 miljoner och... Kostar den? Den måste vi crafta. Gem boots. Gem boots. Varför har inte du något EMC? Det är de här. Oh, jäklar. Jäklar i min gata. den där leker vi inte med. Så den där är ju jättesvår att göra. De här. Så troligtvis någonstans i slutet. Red Morning Star. Den skulle vi kunna göra faktiskt. Men den här gjorde vi förra avsnittet. Vi fick grafitingoten. Den här är också relativt enkel. Kycklingen har vi inte gått in på så mycket. Mer än att vi har kycklingen. Apropå det och EMC. Hur mycket har vi fått i den här? Oh. Och han producerar foton. Och avslutar med 19 i slutet. Vi har 192. Jag skulle nog tippa på att det hamnar strax över 500 miljoner EMC. Är ni med? 527. Oh yes. Jag har stått där AFK hela natten. Men vi har EMC nu i alla fall. Så det står härliga till 527 miljoner. Vi kan plocka ut precis vad vi vill ur den här. Där har vi till exempel Gem Orn. Men det är inte det vi skulle göra idag. Vi ska faktiskt göra den här. Vi ska gå igenom den här och försöka klara av den här. Så det vi ska göra, vi ska ha en white conveyor belt. White. Den hette bara white någonting, va? En sån. Och sen ska vi ha en enderhopper och en endertether. Och enderhopper, då har vi där. Och en endertether, en sådan. Så, då får vi dem i alla fall. Det är inte så roligt egentligen som det ser ut här nu faktiskt. För det är, tar nämligen stopp här nu. Det tar stopp här nu, för nu ska vi göra den här. Styggen, iron ore. Och den kan vi endast få. Om vi tittar på styggen så måste vi ha en styggen. Vi hade den där. Den. Men den där tror jag är EMC. Det har den. Bra. Så vi, och den också. Så vi behöver ha den här. Och
den är ju relativ. Vi har ju Netherracken. Netherrack. Nether där. Och vi har Soul Sand. Soul Sand där. Och sen hade vi en hammer. Hammer. Yet another hammer eller något sånt där tror jag den heter. Ja, hammer. Yet another hammer. Precis. Och det vi saknar nu, det är bara den här. Vad är min plånbok? Jag är in med mina pengar i min plånbok. Tjup, tjup. Och sen har vi en sån här med. Tjock. Och då fick vi, oh, en windsnurra. Och den har vi ingenting sånt på. Nej. Så pengarna lägger vi tillbaka. Så det vi behöver ha, vi behöver ha den järngrejen. Så vi tittar här nu. Den har EMC. Den har EMC. Och factory controller. De där och de här. Oh my lord. Factory tier. Factory. Hur ser de där ut? Jag har inte ens tittat på dem. Factory. Är det de här? Nej. Factory tier. Här har vi dem. Factory base. Den där. Styggen är. Men titta. Den här kan vi nog göra. Soulstone. Det här. Den här tror jag kan göra. Och sen har vi den där. Styggen iron plate. Då får vi den. Och zombie. Diamond shard. Ooh. I see. Så det här får vi liksom knata på här nu då. Så det vi behöver göra nu, det är att vi behöver ha en som vi kollar hur vi kan få en iron ore här då. En iron ore. Finns det något bra sätt vi kan få den här? Vad är det här? Ore shit. Scrapbox. Så det enda sättet att göra det är att göra en sån här void ore miner. Void ore miner. Void ore miner. Tier. Vi skulle kunna ta tier 1. Vad har vi där? Botanic. Nej, vi ska inte ha någon jäkla botanic. Void ore miner. Så har vi tier controller och miner controller där. Okej. Okay. Sen ska vi, vad är det här? Environmental tech. Environment. Phew, den här sen har vi en sån här med. Vi ska ha en laser lens. Det kan vi ha i, det vet jag. Laser lens. Så då tar vi en crystal laser lens. Sen behöver vi ha. Det är ju de här, va? Structure frame. Strukturframe. Så vi gör så. Vi tar en stack sådana. Så vi har kontrollen. Vi har den. Och sen behöver vi ha någonting mer. Environment tech. Har inte de någon bok eller någonting? Det hade varit rätt nice att kunna läsa den, va? Vi behöver ha en sån här laser core också. Laser core. En sådan. Jag tror att det där ska vara allting. Sen behöver vi ha en sån assembler också. Assembler. Där. Schmock. Så. Nu tror jag att vi kan gå in på den här också. Och ta den där. Schmock, schmock. Och sen kan vi ta Void Resource Miner. Void Ore Miner. Den kan vi ta. Har vi den? Det har vi icke. Void ore resource och ore. Void ore miner. Void resource miner. Den kan vi i alla fall ta. $5 så. Frågan är om jag skulle nog vilja göra. Om vi tar. Vad var det för någonting? Vad var det jag hade där för någonting? Jesus. Concrete. Jag vill ha grön och fin
Concrete, så. Och sen så ska vi ta en Want, tar vi den. Underbart, underbart. Och sen, nu ska vi se, vad har vi? Vi har den här. Så, och sen där går vi enan dit, så. Där. Och jag tror, ta med tusan att vi drar oss över, för det kommer bli så att vi kommer få massor med mobs annars. Men schmuck. Så hur långt ut kan vi gå med den här? Och hur mycket block har vi kvar? Ja, men vi är ganska bra med block. Så hur ser det ut? Ja, men det, vi behöver ha mer. Vi kör på all grön som vi har. Det var bara dem. Okej. Okay. Nice. Och som ni ser så har jag den igång, så jag ser om det kommer några spawns. Apropå spawns, jag fick en kommentar i förra avsnittet hur jag fick min fladdermus. Det enda jag gjorde, det var att bygga en box under här, ungefär här, ner hit ungefär, typ 10x10. Sen var jag här uppe och sprang ut, och sen var han där nere, och sen klickade jag bort hela den där. För de spånas från 60, nivå 63 tror jag, ner till vad det nu är, väldigt långt ner. I en, jag tror light level är 6 eller något sånt där. Så, så fick jag den. Då ska vi se, kan vi nu då placera ut, jag tror att vi ska upp så, och sen tar vi kontrollen och sätter där. Hörrni, jag vill ju ha min sån här också, den, så jag kan plocka ut lite saker när jag vill. Så fördelen med den här är ju att den placerar ju saker precis lite som den vill, eller inte som den vill, utan som den ska göra. Så enda man behöver göra nu det är att ha på den här. Vad händer nu? Så ni ser, den bygger hela skiten här nu. Så, och det, den har till och med gjort upp det. Så vi ska göra så. Sen ska vi ge den här ström. Och det gör vi ju faktiskt med en pluggbar. Och då kör vi en flex. Nej, en flux är det ju. Flux, flex, flux. Någonting. Och den ska ju sitta där. Så vi sätter den där. Den connectar den till Jinx Network. Så där, ingen limit. Och sen ska vi ha en kista på den här. Och då tänker jag mig en diamantkista såklart. Så då... Där. Men nu, vi ska ha en stråle snart. Funkar det inte? Owner. Structure frame tier. Structure panel, laser core. One laser lace of any type. Och 24 strukturer. Och det har vi ju. Det är den här. Men varför funkar den inte då? Den har ingen laser här. Behöver ha mer laser eller såna? Kan inte tänka mig, va? Så, och den här output void ordinary output bla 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 transfer limit. Men det här ska ju funka. Det ska ju funka. Crystal laser lens. Måste vi ha en sån här laser till? Laser. Laser beam. En sån. Eller är det så att vi måste kanske öppna upp och stänga ner? Eller någonting sånt. Så vi sätter den där. Tar bort den så. Jag blir av med den. Så vi gör så då.
vi har ju coren där. Den får ström. Det händer ju ta med tusan ingenting på den här. Men den ser ju helt korrekt ut ju. Void or minor control tier 1. Bla bla bla. Nej. Så. Men snälla. Där. Så. Bra. Vi upp med pengarna så. 2 laser cores. Vi behöver 2 laser cores. Laser core. Vi behöver ha 2 sådana. I see. Så, och så sätter vi fast dig där. Och sen den här då, eller? Så. Och sen... Vi gör så här, vi plockar ner allting. Så. Där. Och sen så gör vi så här, för den är jätteenkelt att plocka ner också. Så. Mm-hmm. Där och där. Tack så mycket. Så, där i mitten då ju. Så. Koppel. Vi tar bara 2 kobblar. Så. Smock, smock. Och sen ska vi sätta upp den. Jag tror, Tomma Tusan, vi ska ha en till, va? Det ska vi. Vi ska ha en till. Kobbel. Så, där. Så. Där. Och sen ska vi... Så. Tackar! Nej! Den behövde vi ha innan sen ju. Så det vi gör, det vi bygger så här då. Titta! Nu! Vi satte bara fel innan kanske. I see. Okej, där. Smack. Så. Lasen igång. Nej. Laser core. Det hände ingenting. Nada, zip, nothing. Men... Nej. Jag vet inte vad jag är fel. Jag testar lite så får vi se vad som händer. Ser ni blocket här? Det blocket där. En structure panel. Det är precis det blocket vi saknade. Vi hade ju den här. Vi hade dem där. Vi hade 2 stycken cores. Men vi hade inte dem. Så jag satte upp dem. Och nu funkar den. Och vi har fått massor med böser här. Vi har fått en iron ore. Och det är den vi ska göra. Det är den vi ska använda nu. Så vad jag har gjort medan jag har väntat på det där. Det är att jag började lite på den där. Vi ska strax... Jag ska strax visa hur den funkar. Det vi behöver göra. Vi behöver ha en sån här... vad heter de? Nether core, nether, en sådan. Vi behövde ha en sol sand. Sol sand. Sol sand. En sådan. Och där och de där kan vi kasta in där. Så. vi behövde ha den. Vi behövde ha en sådan. Vi behövde ha den. Och så behövde jag ha hammaren så, va. Då får vi en styggen iron ore. Boom shakalak. Och det gör oss att vi nu kan consumes item. Klick så. Men grejen är att den plockar ju den för oss nu. Men grejen är att de här stygen ingottarna, de kan vi liksom plocka ut ur den här stygen. Sådär. Och då har vi till att börja med, vi behöver ha en sån consumes, bam, sådär. Då försvinner den också. Sen har vi den här dasset. Och det är ju den här som vi har här. Så vi kan plocka bort den. Och så ska vi göra så här så vi får den här questen också. Boom, boom. Så, nu har vi den klar. Nu är det bara hela den här räddan kvar här. Och den bör gå ganska smärtfritt den här, för den är relativt enkel. Den här anvilen, den ställer man på ett magmablock. Så det.
Den har inget GUI så jag kan inte högklicka på den. Men det man gör hörni, om vi nu ska till exempel göra den här factory controllern. Och då tittar vi på hur ser factory controllern ut. Factory controller. Den ser ut så där. Och då betyder det så här att den som är där, den ska man liksom högerklicka på här. Så du högerklickar på den här, schmuck, så läggs den där. Och hur man får de här, det är så här. Hit mob with shard to capture. Sharden gör man med en sån och sån här Eye of Ender. Och sen slår man till en mob. Jag var inne i Nether, slår till en sån där zombie pigman. Och sen dödade jag en zombie pigman med den här i min hotbar. Och då liksom blev den fully programmed. Så där har vi den. Så ser den ut. Och sen ska vi kasta en sån och en sån på. Och de har vi ju här. Och där. Som vi kastar ut den. Så det här är jättekonstigt. Du ska kasta ut den så. Och du ska kasta ut den så. Så ska man högerklicka med hammaren. Ja, hammer, boom. Så får man det man craftar. Det är jättekonstigt. Men vi har en factory control i alla fall. Sen så ska vi göra en factory heart. Och den ser ut så där. Och då craftar man bara så här. Men vi har ingen sån här röd. Så det vi behöver göra då, det är liksom, vi måste ta dit den. Så. Sen, vad var det vi skulle ha på? Magma Stygian Iron Block. Stygian, det är den där. Och det är som är fördelen nu, att vi kan liksom ha EMC på dem. Sen var det ett magma block, va? Så och så. Så det vi gör här, kasta ut den. Och då måste hamna på med. Så och sen. Men var det inte magma block? Ah, det är en sån också ju. Det är den här med. Schmack. Där fick vi den. Och sen så ska vi då kunna ta en sån. Och en sån. Och då får vi factory heart. Så nu ska vi då ha båda de här. Den är klar. Doesn't consume. Och sen har vi den. Factory heart. Doesn't consume. Bra. Och då är vi nere på factory. De här. Vi har 4 stycken kvar. Och de här kommer gå minst lika fort de här. Om inte snabbare. Så om vi går in här nu och söker på factory tier. Det här. Så det vi ska göra först, det är att vi ska göra den här. Så en quartz shard. Så vi ska ha en quartz. Diamant. Är den. Och en kärna tror jag det. Så om vi tar quartz. Den här är ju bara dragit iväg här nu. Jag vet knappt var de är längre. Quartz. Nether quartz. Quartz. Hallå? Vad är min quartz? Kvarts. Quartz. Quartz. Där. Den heter nether quartz. Så vi ska ha en sån. Vi ska ha en diamond. Ingen sån. Utan en vanlig diamant. Vi ska ha en emerald. Den här är ganska, för den är lika på allt annat. Och sen ska vi ha en star. Och då har vi det. Boom. Så. Så då ska vi liksom plocka bort den. Och så ska vi sätta dit den. Och sen 1, 2, 3, 4. Så börjar vi med den. Så. Och sen gör vi så. Och sen gör vi så. Där kom de. Så. Och sen nästa smak. Så då har vi de här charden. Och det är de precis de vi ska ha. Okej. Okay. Sen ska vi ha en capcore. Var det capcore på allihopa? Det är det. Så vi behöver ha 4 stycken capcore. Och det är de här. Och det är snorenkel. Så vi tar bort den. Lägger tillbaka den. Sen ska vi ha redstone block. 1, 2, 3, 4
Sådär. Och sen är det de där. Så. Så den här, vi börjar med en så. Nej, vänta lite nu. Så det är bara... nej, men varför gör den så för? Jo. Den och den. Och sen hammaren. Bom, bom, hammare. Bom, bom och... Var är min hammare nu då? Du var där nere, du, ja. Så, så. Där. Fyra stycken. Och nu ska vi då kunna crafta upp alla de här. Så vi ska ha skelett, zombie, creeper och sån. Skull. Där. Och sen ska det vara creeper. Vänta, kan vi inte få creeper i huvudet? Jo, tänkte väl det. Och sen ska vi ha zombie head. Head, zombie. Och sen så tror jag vi ska ha två, en eller två kvar här. Vi har två, bra. Så då har vi den. Nej, vänta, bort med den. Schmack. Schmack. Smack. Och smack. Så, hörni, vi är klara med hela den här. Jag har ingen aning vad vi använder dem till, men vi är klara med questen i alla fall. Så, och nu ser ni, vi fick en liten checkbox på den också. Nu är den här helt bananas klar. Och då är frågan, hur mycket här kan vi egentligen kasta in? Vi gör så här. Pengarna lägger vi här i. Smack, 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 smack. Jättemycket pengar. Så, och sen så tror jag vi kan kasta in massor med bös här nu. Den kan vi också in. Och den också. Men inte dem. Så det här kan vi ju kasta in i den här. Så, där. Den där ska gå dit. Den ska gå in här. Så, den där vill jag inte kasta in. Så ska vi klicka upp dem. Där, så, boom. Där, nu har vi allting, hörni. Vi har allting. Och så ska vi öppna den. Boom. Oh, vi fick en dragon generator. Och så den där, den här har vi ju redan. Så, in med allting där. Nej, den med också. Så, där. Boom. Vilken grej. Och hur går det med den här? Vi har fått en järn till. Och den här liksom hämtar upp järn underifrån. I voiden. Men. Nu mina vänner. Mina pojkar och flickor. Det har varit ett fantastiskt. Fantastiskt år. Alla har säkert funderat på. Vad gör den här knappen här? Och det ska jag förklara för er nu. Jag ska förklara det för er nu. Wow. Vad var det? Det har varit ett fantastiskt år. I år. Och för att. Ni har tryckt tumme upp nu, va? Jag sa ju det bara. Tryck tumme upp nu. För nu ska vi fira in det nya. Ut det gamla. In med det nya året. Och. Ja. Vi har lite tid. Är ni med nu? Tack så mycket för 2018. Gott nytt år på er. Så. Kolla! Ser ni eller? Vilken grej! Vilken grej! Det funkar ju! Och månen är uppe. Vad är det där? Och där uppe med! Jäklar vad högt de går! Sådär. Hahaha! Vilken, vad snyggt det var! Jätteläckert! Hörrni! Som jag sa innan, tusen tack för 2018. Vi ses 2019 i ett annat avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då! Så kanske!